Det blev en studio då till slut. Lampade, kamerade, mikrofon, stativ, bord, sen har vi något annat här. Vi som var skulle sminka dig, det blev en studio i plötsligt. Ja, vad är detta? Ögonskugga. Ögonskugga, vad är detta? Ögonskugga och läppglans. Ögonskugga och läppglans, oh, något ramlar ur. Vad är detta? Ingen vet. Nej, ingen. Alla använder det. Det är massa pennor och läppstift. Läppstift? Men den vi hade på påsk. Så du kletar så. Kolla det. Nej, det har du inte gjort. Gjorde du väl det? Nej, det blev ingen vlogg ändå. Tyvärr. Det var kul. Sen har vi en getskägg. Mm. Är det sluttouchet? Ja. Ja, yeah, yeah. Då ska vi se. Sara Arvidsson ska få äran att sminka mig. Fundera på kanske om du ska ha en stjärna här runt så. Vill du ha en kiss? Ja, precis. Ja. Eller vill du ha en seriös sminkning? Nej, du får göra precis som du vill. Men vad vill du? Nej, jag säger nu, du får göra precis som du vill. Jag vill testa att göra en svart skuggning på dig. Ja, då gör vi en svart skuggning på mig. Kan bli tvättbjörn. Ja, då blir en tvättbjörn. Kör vi. Har du blunda? Så. Och så var still. Nej. Ska detta sluta? Jag vill ta blinka. Ja, klar. Vad var detta för något? Det var någon sån här whiteboardpenna såg ut som. Vi ska testa. Nu har jag whiteboardpenna i det ögat, det syns det eller? Ja, nästa. Vad gör du nu då? Nu blir det. Jag har aldrig gjort det, det blir roligt. Brunda. Oj då. Hur ska jag ta slut? När du säger att du aldrig har gjort det, vad... Jag har blivit en sån här testdocka nu då. Ja, jag får ju öva med någon. Ja. Smoke eyes. Jaha, ja. Vad rör du i ögat? Ja, men det är konstigt. Ja. Du trycker in en penna i ögat på mig. Först en whiteboardpenna och sen en målarborste också. Vill du ha samma på båda eller ska du välja olika färg? Du får välja precis som du vill. Som sagt, det är Sara som väljer, inte jag. Jag bara åker med. Blir det inte bra? Jo. Vi är samma. Jack, har du inte Jack? Nej, men du blinkade ju så att det blev ju inte riktigt. Förlåt mig, det är bara för att man är lite människa och blinkar ibland. Är det bättre? Titta upp då. Ja, inte hela huvudet, men bara ögonen kan du. Och så blundar du. Så, öppna ögonen. Eller inte. Jag måste lägga upp in i nätborrarna på dig. Kan du vrida huvudet? Inte så. Kan du vrida huvudet i huvudet? Men kan du släppa taget? Gör så. Redig färg. Alltså lite så. Ja, inte riktigt så kanske. Inte spänn då. Lite gott. Hur gjorde jag? Så lite. Kostade smaken. Jag har aldrig gjort något. Nej, nu får du inte hålla på. Herregud vad röda läpparna blev. Vad hände det? Hoppas att jag går bort. Jag har ingen lust att gå till jobbet så här imorgon. Fredagsfin. Ja, ja, precis. Fredagsfin. Kostym och detta. Du är klar. Du vet, klar. Jag gjorde en fin sminkning på dig. Ja, det gick fort. Jag tror det skulle ta mycket, mycket längre tid. Hur ser jag ut då? Det går närmare, tror jag. Hallå! Ska jag ta den? Nej, det var inte. Då var det dags. Runda två. Och nu är det min tur. Ska jag sminka dig? Mm.
Då ska vi börja. Det är spännande. Då börjar vi med det här. Vilken färgpalett väljer du? Börjar du med den? Ja. Du kan ju behöva använda det här som stöd. Nu ska vi se vad vi hittar på här. Jag kanske lite mustasch till dem eller lite röd. Nej. Jag börjar lite på rosen här nu. Det var jättesvårt att få bort det. Det var det inte alls, det var bara att ta vatten och tvål. Men du får sminka mig fint. Det är ingen som har sagt att jag ska sminka varandra. Jag sminkar dig fint. Ja, men du gjorde misstag. Min tur. Du får sitta lite snett så här. Så att folk inte ser dig. Eller inte. Ja. Bra. Men, sitt still nu! Det var ingen som sa! Ja, nu får du skylla dig själv. Nej. Färdig. Ja, klar. Ja. Oj då. Big lips. Har du nu? Svullen. Ja, du är svullen. Du ser ut som en clown. Ja. Vad ska vi ta sen då? Ta den här. Mm. Den tar vi. Så har vi lite blå här. Blå. Mest eller nåt. Lite blå. Får du dra här? Nej, alltså efteråt. Ja. Så. Blunda. Börja. Då tar vi här borta först. Ja. Är du med? Var det här borta? Ja, här borta. Vi kan ta lite mer. Så, titta, vad käckt. Nu är det blå. Påsk. Ja, det har varit. Jag vet inte, vad ska jag? Kanske ska jag göra en blomma här idag eller något. Eller så, och så ska vi göra. Du satt ju så här. Oj! Då ska jag på maskerad tror jag. Eller en sån clown. Vad kul det är. Mm. Ja, kan vi träna? Vet du vad vi ska göra nästa gång? Nej, vet jag inte. Tell me and the audience. Vi ska lära dig att göra inbakade flätor. Jaha, ja. Elias som testar inbakad fläta nästa avsnitt. Missa inte det. Och fiskben. Nu är jag klar. Får du visa dig i kameran? Jo. Hej, hej. Alltså, jag ser ut som en clown. Ja, sa du det. Jag gjorde ju fin på dig. Inte nu längre. Gud, vad fint. Så. Nu har vi sminkat färdigt oss idag och vi blev jättefina, tycker jag faktiskt. Jag känner mig fantastiskt fin. Ja. Du är ju fin. Ja, tack. Det här vet jag inte. Lite clownaktigt, men så kan det vara. Lite clownaktigt. Ja. Sätt den ner, ska vi springa eller? Ja, tvätta bort det så fort det går. Tack för att ni har kvarat idag. Alltså, titta. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det blir jättebra det här. Det blir flätade sen. Fläta tydligen nästa gång. Tack för att ni har kollat idag. Ha det så bra så ses vi nästa gång. Så ser vi på bort det här. Ja. Säg hej då. Hej då. Hej då.